Kom igen nu. Bro, låt mig visa dig hur man köper på riktigt, mannen. Jag har patent på detta. Hallå, varför slänger du burken för? Jag har ett punt crew, mannen. De kommer gå och hämta den till mig. Ett punt crew? Det kommer komma en man på fallskärm och hämta den. Fallskärm? Varför säger till er? Lägg av, sluta gidra. Jag säger till er, mannen. Varför bara han finns, bro. Det är kändislivet. Kändislivet? Det kommer komma en man på fallskärm och hämta den. Jag säger till er. Tjena, var det bara en burk eller? Ja, bro, den ligger där borta någonstans. Okej, hej då. Va? Vad är det, kändis eller? Ja, mannen. Vad? Hej!